morgon och välkomna till den sista vloggen. Nu har jag inte filmat någonting nu på morgonen eftersom jag har haft fullt upp och vi har inte haft så mycket tid på oss. Så just nu så har vi packat våra väskor, duschat, vi hann till med sola en timme och så att doppa allting och ätit frukost. Och nu så går väl bussen om cirka en halvtimme ish, någonting. Så vi ska börja gå och checka ut oss och sen ska vi vänta på bussen. Så häng på. Och nu sitter vi på bussen och ska snart åka till flygplatsen. Men vad tycker Jannica om detta? Tråkigt men ändå kul. Just nu längtar jag faktiskt bara till flygplansmaten. Jag längtar till min säng. Ja, min säng också, för jag har ju inte sovit bra i dessa. Vad säger ni? Nej. Är ni glada för att åka hem? Åka hem? Nej, absolut inte. I maj månad kan jag åka hem. Ja, och jag får slippa igen för vakna och dina arga argument i sömnen också. Ja, men jag sover inte bra här, jag vet inte vad. Du skrek åt mig flera gånger och lägga av i sömnen. Ja, jag vaknar mig själv. Men vi får följa med. About to leave. Already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be. Life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Och vänta tills Robin kommer hem på oss. Vi ska träffa Kiwi! Not looking back. Eyes on the freeway. Bonnie and Clyde. A classic cliche. Nu är vi hemma igen. Och jag är hemma i min älskade säng. Igen. Åh, för jag ska sova skönt i natt. Oh my god. Men vi är i alla fall hemma igen och jag har packat upp väskan. Jag var väldigt snabb. Så jag har packat upp väskan och nu så ska jag faktiskt bara... Jag tror jag ska lägga över den här videon och redigera den här till er så att den också kommer ut i tid. Och jag ber om ursäkt för att den inte blev så lång. Men det fanns som sagt inte så mycket att filma. Men det förstår ni nog. Ni har ju fått se jättemycket under de andra dagarna. Så jag tänkte avsluta denna vloggveckan här. Och hoppas ni har tyckt om den. Och glöm inte att gilla och prenumerera precis som vanligt på kanalen. Så får vi se när vi syns nästa gång. Får hoppas att det blir snart. Puss puss, glöm inte att gilla, bla bla och allt det där. Hejdå! Mm.